på 15 minuter ska jag försöka förklara varför ni ska använda Creative Commons. Jag kommer inte gå in på detaljerna i licenssystemet, för det behövs mer tid för det. Jag valde att kalla min presentation att dela kunskap med Creative Commons. För när jag blev inbjuden av Ellen så sa Ellen så här: jag vill att du kommer. Och så vill jag att du berättar för dem att de ska använda Creative Commons. Så allt det här fantastiska materialet som de har skapat, så att någon annan kan arbeta vidare på det, sprida det vidare, och att det lätt gör att man andra kan komma igång. Så jag tänkte, jaha, hur ska jag göra det då? Så att det verkligen blir bra. Ja, jag tänkte, jag visar ett exempel, såklart. Ett gyllene exempel. Ja, för det första så måste jag ju anta att alla inte vet vad Creative Commons är. Alla vet möjligtvis att om man skapar någonting, till exempel tar en bild, så får man rättigheter till den här bilden. Man har rätten att bestämma över det material man har skapat. Skapar man undervisningsmaterial inom ramen för sin ideella verksamhet eller för sin arbetsgivare, så har man en ideell rätt och arbetsgivaren har en viss rätt till det man har skapat. Den här rätten gör att man har rätten att bestämma hur man vill att andra ska få använda det man gör och inte gör. Och enkelt sett så innebär upphovsrätten att jag måste alltid fråga den som har gjort det, ifall jag får använda det och sprida det, bygga vidare på det, göra om det. Det här funkar väl jättebra. Men i en digital värld så är det ofta så att det finns en viss tröskel i att försöka hitta den som har gjort någonting. Att jag ska behöva ta och kontakta den här fotografen för att jag ska få använda hans eller hennes bilder. Och då är Creative Commons ett licenssystem som bygger på upphovsrätten, där man vänder på förutsättningarna. Det vill säga, istället för att fråga om lov i före, så har jag redan gett er lovet att få använda mina bilder fritt utan att fråga mig om lov. Så Creative Commons säger, låna, men följ de villkor som jag har satt på mitt arbete. Ja, det första gången jag hörde talas om Creative Commons så var min så här, men varför skulle jag vilja göra det? Det är väl en dum idé. Man vill väl att folk ska fråga. Det är väl klart att man vill. Man är liksom som Aaron, att har man tagit det bästa eller gjort det absolut bästa man någonsin kan tänka sig, då vill man inte att vem som helst ska ta den bilden och bara sprida den hur som helst. Utan man vill bli tillfrågad. Och man vill att du ska säga, hej du Kristina, får jag använda den där bilden? Den är så himla, himla bra. Verkligheten på internet är ju sån att, ja visst, det funkar det också. Men det är inte alltid lika enkelt. Aaron är min son. Det är han som äger de här leksakerna och det är han som har tagit den här bilden. Så han har i ett samtal med mig kommit fram till att han vill absolut inte dela den här bilden på några andra villkor än att ni frågar honom om lov först. Men om ni frågar honom om lov så kommer han ge sitt tillstånd. Han har aldrig fått någon som har frågat honom ifall de vill använda hans bild mer än sin mamma. Frågorna vi måste ställa oss innan vi börjar dela, det är ju, varför skapar vi överhuvudtaget? Varför fotograferar jag? Varför skapar jag undervisningsmaterial? Varför skapar ni förutsättningar för andra att bli digitalt delaktiga? De frågorna måste ni ta ställning till. Och ni måste också fundera på, jaha, hur tänkte jag nu? Vad är egentligen skälet? Jag vet ju inte vilka skäl ni har, så jag tänkte jag utgår från mig själv. I ett land långt, långt borta, för länge, länge sedan, typ 2010, så bestämde jag mig för att göra ett fotoprojekt som kommer heta Sea Clones. Och jag bestämde mig för att jag skulle använda det för att testa Creative Commons. Jag skulle ta 365 bilder under ett år, en bild varje dag. Alla skulle jag dela under Creative Commons för att se om det där funkar. För jag vill inte påstå att det där med Creative Commons är en smart idé om jag inte överhuvudtaget har testat det. Jag ville också lära mig. Jag ville lära mig mer om hur man blir en bra fotograf. Det var en idé. Jag ville också lära mig ifall publiken kan se några känslor i plastleksaker eller inte. Jag ville lära mig mer om Star Wars. Och jag ville lära mig mer om internet. Och jag ville ha ett PowerPoint-underlag. Det ska man inte underskatta. Alla bilderna som skapas är gjorda för att jag ska kunna använda dem i såna här sammanhang. Jag menar, allvarligt talat, man måste ju skapa för att kunna använda. Funkar det då? Ja, jag vet inte. Jag kan inte svara på ifall det funkar eller inte. Jag kan säga att jag lärde mig allt det där. Jag lärde mig jättemycket om Creative Commons. Jag blev en fotograf och jag fick spridning. Ni kan tro mig eller inte, jag ska visa det. Frågan är också, hur lär vi?
Den frågan var väldigt central eftersom jag är lärare i botten. Så för mig är det jätteviktigt att fundera på hur lär man. Jag tror att vi lär genom att härma. Genom att ta andras bilder och sen göra egna bilder. Det här är en effekt utav Creative Commons. Det här är en effekt utav att jag tillåter andra att använda mina bilder för att själva inspireras och skapa egna bilder. Det här är Håkan Kranberg som gjort en akryl utav mina bilder. Han har gjort en egen version och hans fotografi har han delat under Creative Commons utav sin målning. Han har delat under samma licens som jag. Varför dela? Varför ska vi överhuvudtaget dela? Det var den där första frågan. Jag tror att jag delar för att sprida kunskap. Och jag tänker mig att varje gång någon har använt mina bilder, varje gång någon har valt att sprida mitt bildprojekt, så har jag också spridit kunskap om Creative Commons. Kanske inte direkt, men indirekt har jag gjort det. Och jag har väl uppnått någon form av fame genom det. Jag vill att andra ska få använda, sprida och bygga vidare på det jag gör. Och det gör att jag till exempel den här bilden, en ganska medioker bild på tre stormtroopers på väg i soluppgången i Göteborg. Den har fått en spridning på 36 eller på över 30 000 views. Jag hade aldrig fått den spridningen utan Creative Commons. För genom att jag tillåter andra att dela det vidare åt mig så gör de det. Fantastiskt. Såna här saker händer också. Den här bilden har inte jag gjort. Jag vill verkligen säga det. Jag är upphovsmannen eller upphovskvinnan till alla enskilda bilder. Men någon annan har tagit de bilderna, satt ihop dem och berättat vad jag berättar om. Den här bilden, den berättar allra tydligast vad hela mitt fotoprojekt handlar om. Den handlar om vad män i hjälm gör på sin fritid och inte gör på sin fritid. Men jag har också upplevt, allt blir ju inte bra. Allvarligt talat. Det kanske någon som tycker den är snygg. Jag tycker inte det. Ursprungsbilden är bättre. Men så här händer det också. Folk tar en bild, gör en mashup och så gör de något nytt. Det är ju fantastiskt. Här har skett ett enormt lärande. Här har skett ett enorm kraftsamling. Alla de här länkarna dessutom är ett exempel på att den här personen verkligen har tagit Creative Commons i beaktan. Vi på Stiftelsen för internetinfrastruktur, vi tror också på Creative Commons. Och tillsammans med Internetguider så har vi tagit fram en väldigt enkel vägbeskrivning för er som ska välja licens. Eller som nu står inför det här valet, de här frågorna. Varför delar jag? Delar jag för att jag vill att alla ska fråga mig om lov först? Ja, då är inte Creative Commons ett alternativ. Delar jag för att jag vill sprida kunskap, erfarenheter, för att andra ska kunna bygga vidare, för att de ska kunna lära sig av det jag har lärt mig, för att jag har goda exempel, då kan Creative Commons var en möjlighet. Och då kan man använda den här infografiken och så kan man följa den här vägen. Man startar där och så tar man ställning till de här frågorna och så kommer man till ett licensval. Tänk enkelt. Tänk mycket på vad ni vill uppnå. Vad vill ni uppnå med att dela? Och försök vara generösa. Ju generösare ni är, ju fler kommer använda det ni gjort och göra det ännu bättre. Vi på stiftelsen, eller där jag jobbar, där vi tog på Creative Commons, där har vi tagit den här och så har vi gjort en egen. Vi har tagit den här affischen och gjort en ny, fast i vårt syfte, för att lära ut det jag jobbar med i min vardag, nämligen hur man bloggar. Vi har gjort en bloggskola. Det här är också möjligt med Creative Commons. Ibland så blir det så. Jag är inte säker på att det är en förbättring. Det kanske är en försämring också. Men det är i alla fall ett exempel på hur Creative Commons fungerar. Alla mina bilder är tillgängliga under Creative Commons. Hela min presentation är licensierad under Creative Commons. Vill ni veta mer om Creative Commons så finns det mer material på creativecommons.se. Jag finns på Kristina. Alexandersson.se och jag finns på webbstjärnan. Frågor? Jag höll tiden, eller hur? Det var mest det jag var nervös över. Kan jag stänga av här? Är det någon som har provat här? Ja, här har vi några stycken. Vill du berätta hur det var? Var det enkelt? Var det bra? Ja, nu pratar jag igen. Jag tycker det är jättebra. Också sett effekterna när man inte följer Creative Commons.
Alltså jag kan säga att jag har sett alla effekter utav att man inte följer Creative Commons. Världen är sån. Men jag har också sett det som händer när människor inte följer Creative Commons och de vet vem man är. Då säger de, du, det är Kristina Alexandersson som har gjort det där. Varför berättar inte du det för någon? Och helt plötsligt så har jag massor med människor runt omkring som faktiskt står upp och säger, du borde faktiskt tänka på Kristina också. Och det är också en god effekt. Möjligheterna att någon överutnyttjar, den finns ändå. Lägger du ut det på internet så har du inte kontroll. Ytterligare någon som vill, vi hinner med. Du hade också provat, eller? Nej? Vill du säga någonting om det? Det som kan vara svårt är ju det här att byta tankesätt, så att säga. Komma till det här, och till exempel när man jobbar med i olika grupper på olika sätt, att få det här att bli någonting, att jobba med att, så att säga, komma in i det här tänket, både när man själv gör bilder och sen när man också använder det. Och det tycker jag ibland kan vara det här att man behöver, ja, vi behöver mer jobba mer med det helt enkelt. Men vi har en tendens att ta ansvar för användaren. Det gör min 9-8-åriga son när han bestämmer sig för att den här bilden ska vi bara dela om ni frågar mig om lov. Han tar ansvar för er och för att ni ska göra rätt. För det gör han, och han förväntar sig att ni ska göra det. För han tänker sig att världen består av vuxna som kan det här. Jag vet att världen inte ser ut så. Men det där ansvaret vi tar för användare, vi måste ha tilltro, tror jag. Jag tror att vi måste lita på dem. Jag kan säga, när det kommer till den här bildserien som jag visar, som jag är så himla, himla stolt över. Den här bildserien, som är den mest spridda av alla mina bilder. Den har ingen attribution till mig. Den har inget erkännande av mig. Icke desto mindre så är det så. Varje gång den delas så är det någon som nämner mitt namn. Därför att de vet att det är jag som har gjort bilderna. Inte alla. Jag var ju tvungen att erkänna mig själv som upphovsman i förhållande till den. Men icke desto mindre så är det så att det finns. Jag måste ha tilltro. Jag måste lita på att de flesta människor kommer använda mitt material i ett gott syfte. Och mitt material, mina ursprungsbilder, finns kvar. De försvinner inte i och med att jag låter andra bearbeta dem. De finns kvar. Sen om de gör någonting sämre eller bättre. Jag tycker den här andra versionen som är efter där. Den tycker jag är hideous. Alltså jag tycker den är skitful. Jag erkänner det. Men jag tillåter det. Därför att den här personen, jag kan inte styra det. Jag tycker det är fantastiskt att den personen känner sig så inspirerad av mitt material. Att den vill använda det. Det är ju, är jag något, det är jag stolt över. Men jag har tilltro för att den här personen tycker det här är snyggt. Jag ser inte det. Men det är bara min begränsning. Den begränsningen ligger hos mig. Inte hos dem. Då så. Då vill jag tacka dig jättemycket. Tack för att du kom hit och inspirerade oss till Creative Commons.